Och letade efter knaschen men den finns inte på hyllan. När du beställt typ 4 bär, köpet inte medels men du trodde det fanns cash. Den 24 varje månad, den 26 varje månad. När du vaknade upp fakta på bakis, kungen är gå men idag är du tragisk. När du stillade upp i skit, köpt nya snick så kommer någon och stäpplar dem i flink. När grannen tre våningar, du uppkommer ner och säger sänk din bas. När man nu kommer hem, helt eller kort så har flickvännen med. Har något viktigt att greja, sätt dig vid datorn du hamnar på fejan. Du har nu fått det med drag, men glöm bort hennes namn och när det kommer fram. Hämta hägget i orten, kommer tillbaka då står snuten.